vi och fortsätter med basen. Jag behöver enchanted leather tunika och yxor. Kanske räcker med det där så länge, så drar vi hem. Bygger du home-kommandorna tillgängliga? Kör icke enchantade på den sidan. Ska vi se. Tjena Andy. Ja, du är också uppspelt den här lördag morgon. Jävlar, vi ska ta och laga dem där.
Flytta ut där mot Mavid. Nu ska vi se. Yes. Se, hade vi någon enchanted? Från den här sidan. Så där. Ska vi se. Just det. Silktouch. Jag vet inte när. Sådär, ska vi se. Vänta nu, många rum behöver vi. Läder, chainmail, guld.
Järn, diamanter. Netherite. Fan. Nej, nu blev det ju fel.
Så där ska vi göra. Vi ska göra fler armor stands. Som ska vi se, unenchanted. Okej, för den på sniskan. Järn. Man vill vi ha frog lights. Där, eller ska vi köra med glowstone? Ska vi se, var det här enchanted? Yes. Så, då ska vi se, diamantjärn. Ja, nu var det här på helt fel sida. Enchanted chestplate behöver vi. Jag har ju min. Nej, den vill jag nog behålla i inventoriet. Vi har ju en hel del koppar att smälta sen.
Chanted leather. Jacka och byxor behöver vi. Vanliga leather skor. Vad hade jag i min klädkammare då? Skor och tröja, enchanted. På den. Bucketa. Här ska vi ta döpa om först. Geson. Swedis. Sen får vi hit. Hitta en till som vi döper till kneten. Trion komplett. Var det hål i botten heller? Ja, det märker vi om de försvinner. Ska vi se. Ah, helvete, lyckades de smita förbi. Ja, ja. Så kan det gå. Ta se, är det natt? Ska vi se om vi har en icke upplyst. Tack för att du följer Simon C. 5424. Ska se vad vi har mopsen. Kan passa på att ta det här också, inte för att vi behöver det. Ska vi se, var har vi? Just det, vi hade ju på andra sidan. Oj, en grotta här. Ganska väl fyllt med mobs sen att vi var där nere.
vi förhoppningsvis kunna få tag på lite mer enchanted kläder från mobs till vårat galleri. Ska vi se hur många gånger vi blir sprängda till döds här nere. Jaha, var fan är alla mobs någonstans då? Här verkar vi ha lite... Jaha, fan har alla mobs tagit i vägen då? Stackarn. Hej då. Ja. Vi tar och springer hem så får vi se hur långt vi kommer. Just det, zombiespanar. Tjena, Charlie. Hur är läget? Härligt att höra. Thank you.
tror vi får åka till Span sen och testa på skelettfarmen där och se om vi inte kan få tag på de sista. Skulle ju kunna crafta dem, men det är inte lika roligt. Bara fixa mer netherite. Jag tror vi ska ta och åka iväg till våran Wither Skeleton Farm använda smältugnarna där som Vibraloo och Exciter har byggt upp. Jag hoppas att jag satte mitt andra hem där. Ska se, en trigger home set 2. Låter som det, yes. När vi springer ner till smältugnen och så tar vi och reparerar verktygen här. Vi har ju grävt ut hela cirkeln i Nether här runt omkring, så att enda platsen för de här att spana på är ovanför oss. Exciter har ju lovat ungefär 700 Wither Skeleton-huvuden från den här farmen i timmen. Ta och testa den då. Transporteras till Overworld för vidare bearbetning här inne. Vi borde ha lite huvuden. Yes, det har vi. Material ut. Nu ska vi se. Smälter av på. Oklart om borde vara påfyllt. Nu ska vi se. Material in. Material in. Ska vi ta. Får vi se vad som händer här då. Trial in.
Ja. Behöver jag starta de här också. Sorry. Yes, då har vi Vibras och Exciters lilla smältar array. Fråga mig inte hur den här funkar. Ja, det verkar ju rulla på här. Ganska duktigt. Ska vi kika ner här också och se vad som... igång. Ja, som sagt, fråga mig inte hur det här funkar. Jag trodde hon skulle släppa av material på alla ugnar. Ja, ja. Verkar ju funka så. Jag ska inte ifrågasätta det här. Sortering av skräp sker hit. Så det enda vi sparar på det är egentligen kol, huvuden och ben.
ta och fråga Vibra sen varför, varför inte alla ugnar går igång. Märkligt. Frågan om jag behöver då hålen på. Borde ju vara välfyllt kan man tycka. Smälter det på. Fyra eller fem första bara i varje rad. The fuck. Det är fyra i den första. Okej. Fan vad märkligt. Att ansöka om blir whitelistad så behöver du joina våran Discord och sen ansöka om access via våran viceordförande Kribban som ni hittar i chattmenyn. Får ni berätta lite kort om er själva. Han har stört. Varför kör vi inte alla ugnar? Ta och skriva till sajter på en gång och ställa frågan. Så, kan se. Hur mycket har den? Ja, den har dragit in 30 i den första och en i den andra och sen. Tomma. Trettioen i den. En. Inget. Stabilt. Jaja, felanmälan är gjord till byggarna. Och
Okej, den har tagit allt material. Kanske kan. Ja, det här kommer ju ta ett tag att falta och smälta. Ska vara så att bara ett par av ugnarna i varje rad är i användning. Det här är för att jag är för långt. Skillnad. Till utsidan. Just det. Här. Du får sandsten. Ha, hamna. Jesus Christ, såg inte ens det. Okej, så de dumpar av på båda. Inte riktigt varför jag sparar på koppar eller ens bemöda mig att grilla upp det. Jag har aldrig använt det till något. Vad fan kan man göra med lightning rod? Okej. Mm.
Okay. Cut. Oh. Ja, block of copper. Fan går ner då. Ja, så där är. Nu är allt i alla fall i ugnarna. Det vill inte ta många minuter för det här att bli klart. Och vi vill ta och göra lite försök med att olika typer av koppar. Se ut dem och se vad de har för färg. Okej, har de ugnarna slocknat? Vi har fyra igång. Då ger det några minuter till så tror jag något. Hoppa ner och titta till om så att första ugnen i varje rad har 64 i sina 21. 21, 20. Hjälpa till här på traven, känner jag.
Sådär. Förhoppningsvis var klart. Om minuter. Thank you, Boom. Have a nice day. You too. Ja, var det där hade vi ett par till. Den här sidan verkar vara klar. Ja, några eftersläntare kvar. Ja. Känns ju klart också. Tror vi fimpar den. Gör så här. Tänker inte släpa omkring de där tre. Så, trigger home. Jag har aktiverat att man kan placera ut två trigger homes. Sen har vi en allmän trigger spawn så att man alltid hittar tillbaka till spawn när man är ute på äventyr. Tyvärr har vi ingen, eller vi har inte riktigt haft tid till att transformera om spawn, så det är fortfarande ganska simpelt vid tanken att vi ska flytta in alla de här allmänna lådorna in i huset, och sen har vi byggmaterial för allmänna projekt här, så att det inte att du fyller dina fickor fulla med material härifrån till ditt eget bygg, utan det är till allmänna, ja, bygga upp span eller andra farmer. Några av spelarna eller spelare också som en gång i tiden har spelat på den här servern. Alla de här ska ju flyttas över i tanken till våran Guardian Farm som ligger någonstans åt det hållet. Ska vi se. Jag tror inte att det har hänt så mycket med det här huset sedan den slängdes upp. Sorteringen är delvis på platt kister. Jag ska ta och hämta lite trä från våran träfarm och crafta lite mer kister och fylla upp ett lager där på undervåningen i källaren.
Vi har ju en falkerfarm precis under span här och även en järnfarm. Jag vet inte hur många hundratusentals järn vi har just nu. Vi har väl säkert 2 miljoner falkerskal nu i förrådet. Så järnfarmen är under Schalker. Farmen som Saiter har byggt. Det enda jag har bidragit med här är att gräva och placera ut lite block. Vad är det för grejer vi egentligen har kvar här nere? If I do, I'm not at all. Okay, katten har blivit ett med lådan. Grävt gärna till markytan. Ska bara se till att få bort de där två husen och sen får vi börja signa upp en liten by på nytt. Fixa till kanterna så att det inte är så jävla raka linjer. Synd att de där gesen och svedisan försvinner ner där. Inte hade blockat av tillräckligt bra. Vad har vi ännu för mossa här? Jo då. Frågan är om jag placerar ner den här så kommer den att börja åldras. Jag behöver nog en vaxkaka man behöver, ska vi se. Borde ju ha en miljon sådana här. Honeycomb, antar jag att det är. Jag vet inte om jag har testat att vaxa sån här tidigare eller inte. Det är vad som händer. Ja, där ser man. Går det att vaxa den där då? Nej.
vad var det andra vi kunde få? Cut. Copper, okej. Mm-hmm. Sant. Jag lägger det här. Jo, okej. Hur ser det här ut då? Trevligt ljud i alla fall. Den här kopparn också, eller? Tydligen. Okej. Okay. Vi behöver fixa till det. Golvet här inne också till någonting. Det är finare. Nu ska vi se. Vi behöver läderskor. Hade vi 21. Leather horse armor. Fan vad fint. Sådär, då är det i alla fall den där komplett. Fortuna gaffel. Den har vi reserv, vi kanske ska ta. Ja, då måste vi enchanta först innan vi. Vi behöver ett par läder till, så vi får väl med oss ut då. Säga hej till det lokala djurlivet och se om de känner sig generösa och delar med sig av lite. Läder till oss. Vem har vi här? Han har vi inte döpt. Ja, tar och sover först. Ja, ingen löder där heller. Thank you.
ensam kossa. Åläder. Jaha, alla djur tagit till vägen när man väl behöver dem. Oj, det är för jävla migrering som pågår här. Är det något speciellt som händer i de här trakterna, eller? Fuck off. Äckliga kycklingar. De fördörde den föregående servern nämligen. Han som lämnade sin KFC-maskin igång vid span och fuckade upp servern när den gick apeshit. Ett personligt hat mot de här. Frågan är varför alla djur har samlats i det här jävla området. Kom hit i det jävla. Jag har 40 läder, vi kan ha ett par till bara för sakens skull. Ger hästar läder då? Jo då. Sjukt låga träd, vad fan är det här? Ja, jag tror det räcker sådär. Jag skulle kunna faktiskt reparera den här portalen. Ja, där hade vi chantet guld. Nu ska vi se, vad var det vi behövde? Ett par byxor. Det är 3, 1, 2, 3.
det har lugnat ner sig. Gina! Komplett. Bara ta en chant av de här med några skräp sen som vi köper från span. Ja. Rävsax ligger då. Sover så sött. Kasta stenarna i bastun. Jävlar vilken studs. Ska vi se, hade vi fixat till väggarna och belysningen. Frågan är om vi inte ska i framtiden göra en liten öppning här och sen börja bygga neråt mot bedrock och koppla ihop det med tunnlarna eventuellt. Ja just det, järn enchanted ska vi också ha. Glasar in det här så länge.
jävla rävarna. Jag älskar det där skriket. Så. Frågan är, då ska vi också börja göra lite displayer för olika vapen. Enchanted Golden Apples kanske. Ja, det får komma senare. Vissa färger inte grönt om en svart heller. Där har vi också ett projekt att fylla upp alla kjolker med färger. Behövde vi exakt enchanta de här. Sen järn. Drar till spawn och ser. Du vill hoppa gratis och du vill ha rödben. Du älskar dina pinnar. Ska vi ta och titta till här. Hur ser det ut med farmen då? Morötter, potatis.
Fortune. Är det där klart? Nej. Kan vi fylla på lådorna här också? Nu var det klant på vete. Kul. Som har vet det. Hopplöst. Ta testa. Tack så röv. Se om vi hittar någon billig bok. Ett annat skräp som vi vill sälja. Längre. Det går inte att sätta. Fiction 10. Vi köper ett par sådana.
bara för sakens skull. Ska vi se, vi behöver 2 förläder, 4. Nej, vad fan, de där går inte att sätta på. Vad dum jag är. Sen ska vi ha järn. Ja. Som helst då. Där har vi hemma. Det är spawn point. Nu ska vi se. Lite vete också. Tjena Mr. Bean Kid. Läget? Härligt att höra. Ska vi se. Ickenstron. Förutom i år har jag bara spelat ett år. Jag hade ingen större intresse förrän jag blev tvingad till att köpa det här spelet för att administrera servern åt Judge. Spelade mest Rust innan, jag ska vara helt ärlig. Vilket jag också gjorde på Judge-servern, vi har ju flera spelservrar. Vart tog Gesson och Svedis vägen då? Smet ju in här någon där har där. Nej, jag säger inte att de har dött. Ja, tack för att du följer det, Mr. Bean Kid. Glöm inte att titta till våran Discord. Vi har ju flera servrar förutom Minecraft också. Ah, helvete, hur fan ska vi lösa det där?
Oj, fan har jag... Fan har jag fuckat till det här. Okej. Ja, ja. Skriv utropstecken Discord i chatten så kommer du att få länken. Nej, det här är multiplayer. Det här är på våran Judge SMP-server. Utropstecken IP så kommer du få... Men för att komma åt Judge, den här servern, så behöver du bli vitlistad. Får du först ansöka via våran Discord och skicka in en ansökan till Kribban. Ska vi se. Fan, morötterna kan jag lämna tillbaka till spawn också. Trigger spawn. Så det... han vill köpa. Tråd behöver vi. Det borde vi ha i den allmänna mobbfarmen. Hur den där funkar. Nu ska vi se. Mobbfarm, träfarm. Kan vi ta en? Ben behöver vi nog inte. Gunpowder. Ja. Sajter som har märkt ut spanregionen här.
Sen kan vi kasta. Innan behöver vi fylla på med potatis. Fan, köper fisk. Vad är det du? Du köper en rotten flesh. Men, du köper fisk. Det ser man. Att jag behöver släppa på en hink med vatten. Jag kan lägga de här tomma här så för folk att ta det sen. Nej, bra på Crystal Duels, nej, inte alls. Jag är sjukt dålig på att spela andra spel än Minecraft och Rust och Valheim faktiskt. Vi har ju en Valheim-server också, som vi är ett gäng på som i alla fall försöker spela. Jag är helt sämst på att bygga så... överlåter den delen till mina vänner så samlar jag material. Nej, faktiskt inte, kör inte eller GTA tyvärr. Försöker hålla mig till de spelen som jag faktiskt någorlunda behärskar. Så river vi upp de allmänna lådorna här så är det bara fritt fram för folk att fylla upp med lite raketer. Stacks och en skull. Ja, det var inte mycket ägg kvar. Vi har ju använt det till Wither Roses. Totems har vi ingen brist på. Vi har en extremt effektiv raid farm som producerar lite mycket material. Tyvärr har jag ingen autoklickerskript aktiverat så att skulle jag försöka mig på att använda den skulle jag nog dö inom några minuter. Nej, vi drar hem. Trigger home. Så vi bort det onda. Lite ledsen att mina axolotter bara försvann. Försvann de ner.
Det är Geson. Nej, jo, det är Geson. Frågan är, var är Svedis? Axelotterna. Nej, Mr. Bean, du behöver kontakta Kribban i våran Discord och skicka in en ansökan. Det är samma med Valheim-servern, att där behöver du kontakta Nov Judge Admins och ansöka om access. Just det, vi kanske ska, borde börja förbereda farmerna som vi ska bygga upp i de här hålen. Längst ner så hade jag tänkt en liten fårfarm så att jag kan riva det här jävla ögonsåret. Här är ju, den producerar, men den låter så sjukt mycket och är så jävla ful. Ska vi se. Sortera upp all ull också. Ska vi se. Såklart jag inte har någon för purple, för att det var, upptäckte det allt för sent att den färgen också fanns. Just mattorna också. Purple hot being. Det ser inte ut som en jävla ljusblå. Mm.
Ja, det här hade ju gått bra mycket fortare om man faktiskt hade lyckats få igång autosorteraren. Det är ju faktiskt uppbyggt. Jag har dock inte lagt in... om materialen. Att först få igång inputkedjan och transportbandet. Jag känner mig lite handikappad med för tillfället, så jag tar hjälp av Exciter när han dyker upp någon gång. Det är oklart vad jag ska ha all bullet till. Ja, vi kan ju använda det istället för ENT, så kan vi spränga med det här i Nether om vi känner ett behov av att fylla på förrådet med ancient debris. Borde jag färgkoordinera de här i rätt... Jävlar, vad i helvete var det där? Holy fuck. Det var högt. Jag sover bort det onda.
sten. Okej. Okay. Oväntat. Verkligen light grey så att det inte sten helt som gömmer sig. Ska vi se, där har vi purple, kan vi ställa där så länge. Finns det lite mer utrymme i den kistan? Ja, det där mina vänner. Det betyder att denna morgonstream av Minecraft har kommit till sin ände. Får ha det så bra så syns vi lite senare. Hej då!